Hej, hej Evan, jag heter Miro och idag kör vi ännu lite mer F1 22 My Team Career Mode. Sist gång då så gick det väldigt, väldigt bra för oss i USA's Grand Prix. Har ni inte sett det? Så alltså ni måste dit för att... Eller nej, vänta, vad säger jag? Alltså det gick bra, men det gick inte jättebra. Det gick inte som på Monza, så har ni inte sett Monza, då måste ni kolla det alltså. Annars så är vi i högsta hugget. Jag tror det var förra racet, jag glömde säga det, men det blev en tech regulation på Bahrain, eller på powertrain och på durability. Durability kommer jag att skita i för att alltså jag orkar inte bry mig. Sen blir det svårt, jag tror om vi uppgraderar någonting här nu så kommer vi behöva betala för det efterhand också. Så att jag försöker skippa det. Satsa all våra resurser på det här, speciellt det här. Då vi är skit på, vi ser ju bara här nere, det är sist på aerodynamik. Jag tror vi är ganska bra på allt det andra, alltså chassi, vi kan kolla. Ja, så vi är inte sist liksom. Och powertrain tror jag vi är ganska bra på. Ja, samma som där. Ja, här är vi sist. Så att här behöver vi definitivt skaffa uppgraderingar. Förhoppningsvis kan vi försöka klättra oss tillbaka till, eller inte tillbaka, men kanske det första racet så var vi ju väldigt bra till och nu har vi bara droppat, så vi är inte sist, men vi gärna var lite högre. Annars så i standing ser väldigt bra ut, fjärde plats, kan vi hålla kvar den platsen så hade det varit legendariskt. Valtteri Bottas är väl det enda stora hotet just nu. Se här. Dela det. Monster i Italien fick vi vår första vinst. Så det var riktigt legendariskt. Hade vi inte haft de där två DNF-erna på raken där så hade vi ju definitivt haft det mycket, mycket bättre. Men vi ska kolla activities har vi gjort. Då kan vi hoppa vidare till Mexicans Grand Prix. Förhoppningsvis lite goda poäng. Vi ses när det är kvar helt enkelt. All right, så vi är då här i Mexikos Grand Prix. Jag har setup här. Jag känner att vi ger oss bara raka vägen ut och sätter någon form av varvtid här direkt. Då vi... väntar på att ställa in i dem. Inte jättebra på den här banan, men så brukar det alltid vara. Vi kan ju alltid hoppas på det bästa här. Men Mexiko är definitivt... Alltså, det är väldigt... det är svårt att få ut power, när man säger, ur svängarna, och den är väldigt seg. Alltså nu är den här bilen alltså helt värdelös. Som ni kan se där, ingen bra exit. Det är inte den bästa starten. Se här, lång raka här och så börjar ju trea, så har typ väldigt stor chans att kunna komma etta efter första svängen. Och sen dubbeldelsen här också. Dubbelera som där, så det är ingen effektiv. Det var som att säga. Det är ingenting som har som märker att du är där liksom. Det var svårt skifta, här måste man göra för att svänga alltså. Och sen kan man ju kornikasta här lite. Försöka tjäna några extra minisekunder. Så här är det riktigt jobbigt. Mycket bättre den här gången. Vi tar tredje plats för tillfället. Så vi ska hoppa framåt i tiden här. Så ska vi accelerate time. Och så ska vi göra ett till sista försök då. Nästa gång. Eller när vi har några minuter. Nu är vi 8. Alltså jag känner så länge vi kan få poäng och försöka hålla kvar fjärde plats så är jag väldigt nöjd. Men snart är det dags här. 4 minuter brukar jag skicka ut mig själv igen. Sista
varvet nu, sista försöket här. Mexikos Grand Prix kvar. Hoppas inte på för mycket trafik nu. Det kanske var dålig timing att skicka ut oss här innan det. Ja, det var väldigt bra tid och alla är på väg just nu. Så att vi kommer ha väldigt mycket trafik. Kanske så vi borde vänta lite här. Bara lite bränsle och så. Okej, får se. Kommer jag fortfarande få väldigt mycket trafik. Men vi ens har gjort kanske för vi har... Ja, vi kommer få extremt mycket trafik nu. Kanske ska jag få en symptom nu av vår trossel. Okej, någon är bara där igenom. Jävligt för tid. Vi får bara glömma bort det där. Det är liksom ingenting ännu där. Det är liksom... Femma där, ja. Så det var nog det bästa vi kan kräma ut ur det. Ja, hade ju den här lilla micken där, men det behöver vi inte prata om, va? Så hoppas vi kan ha några bra resultat här då. Ska vi se. Let's review our top three today. Verstappen, Leclerc and Lewis Hamilton. Goodbye for now then, but really we're just getting started. Make sure to join us again for Lights Out tomorrow. Så Max Verstappen tog pole position med 2000-delar extremt nära med de två där. Men det viktiga för oss då att vi är fortfarande inom poäng. Så att P8, vi har fortfarande en väldigt stor chans på poäng imorgon. Sergio Perez, ingen bra qualifying där för hans hemma publik. Men från 1 till 14 plats är det inom en sekund. Alltså, om inte det är nära racing, då vet jag inte vad som är. Men en sak viktig för oss också, Valtteri Bottas, 2 positioner över oss. Förhoppningsvis kan vi försöka fixa någonting på starten där. Men vi får helt enkelt försöka allt vi kan. Så att vi ses när racet, innan racet då. Så vi vill se hur det här går. Welcome to Mexico City, the most popular city in North America. And home, of course, to the Mexico City Grand Prix. It's a sellout crowd as usual here at one of the shortest circuits on the Formula One calendar. And who, I wonder, will they be cheering on the top step of today's podium? We're a long way above sea level here in Mexico today, which could pose some cooling issues for the cars as they make their way around this 2.6-mile lap. 17 corners with top speeds in excess of 220 miles per hour. And watch out for potential overtaking into turns 1 and 4. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race. Charles Leclerc lines up on pole position, and it's Lewis Hamilton alongside. Considering the rest of the grid, we have Sainz, Bottas, Lando Norris, Golden Boy, Perez, Russell, Fernando Alonso, and Esteban Ocon. Verstappen, Mick Schumacher, Pierre Gasly and Vettel, Ricciardo, Albon, Guan Yu Zhou and Roy Nassani, Stroll, Magnussen, Tsunoda, they've taken a grid penalty, and Nicholas Latifi. Which of these talented drivers will come out on top today?
It's race day yet again, and joining me for a chat is Anthony Davidson. Ant, our racers are certainly in for a rough day today. What will you be watching out for as they head into turn one? Well, the start of the race is always one of the most nerve-wracking parts. You have to hope that everyone is able to get off to a clean start, and this is possibly the trickiest part of the entire race. So many drivers in such a small space, and finding your braking point into turn one as well. It's a testament to the driver's skill that there aren't more incidents. Alright, så att vi går upp två positioner på grund av Russell och Verstappen tror jag var. Ja, det var lite konstigt kanske av Verstappen att ta grid penalty. Han startade väl på pool eller så var det att han inte gjorde det. Jag tror det är bästa. Så kör vi typ där någonstans. Det är bra att vi kommer upp ännu högre, men det betyder också att Valtteri Bottas kommer få ännu mycket mer poäng än oss ifall han kommer ut för oss. Så att förhoppningsvis så kan vi försöka ta han. Så får vi se hur det slutar. Vi ses när racet börjar. Vi ses när racet är slut. Okej, då börjar lamporna att tända sig då vi har Charles Leclerc på pole. Har Juan så blir världsmästare det här racet. Och där är vi iväg med en bra start från Lewis Hamilton som kommer vara väldigt sugen på att ta sin första vinst i år med tanke på att George Russell gjorde det precis innan. Vi är fyra wide här med de här grabbarna och det är extremt tight här nu. Hur kommer det här sluta? Väldigt tight här och vi åker rakt förbi och vi dyker ner på allihopa och vi kommer ut. Vi trodde Lewis Hamilton men vi åker wide. Men vi har ledningen in till första svängen. Det där är det jag menar med Mexikos Grand Prix. Man vet aldrig vem som kan komma ut i ledningen men det där. Det var en sjuk därbom från oss. Vi åkte rakt emellan allihopa. Och vi har Lewis Hamilton och Charles Leclerc som fightas dysters bakom oss där. Medan vi har en ganska bra ledning. Lewis Hamilton trycker till. Charles Leclerc tappade lite där på ingången. Vem är det där? Sebastian Vettel här uppe. Så Valtteri Bottas fortfarande här också. Det är inte så konstigt kanske. Men vi har Sebastian Vettel här uppe. Jag vet inte riktigt vart han börjar. Men han verkar ha haft ett extremt bra race här. Och Valtteri Bottas tar tillbaka den platsen där väldigt aggressivt. Då vi fortfarande har oss i ledningen här. Charles Leclerc, Lewis Hamilton har bättrat lite så de har tappat väldigt mycket tid där. Men det var allt drama från första varvet. Okej, varv tre här. Esteban Ocon närmar sig väldigt bra här på Sebastian Vettel nu inför första kurvan. Ingen deras här än, men de går side by side och det är kontakt. Det är stor kontakt där båda och rakt in i Lando Norris score Esteban Ocon. Det kan vara framwing damage där. Väldigt dramatiskt här. Och nu var fyra på BR och Lewis Hamilton har nu deras post. Kommer inte slösa någon tid där. Försöker köra om oss. Han åker rakt förbi. Vi har ingen fart alls. Ingen rakt fart alls i den här bilen. Men vi kommer inte ge upp där. Vi kommer försöka bromsa senare. Där kommer Charles Leclerc i full fart här. Han vet vad som står på spel här. När Max Verstappen är sist. Det där. Jag missade det där. Han måste ha haft någon krock här i början. Jag tror han behövde ge depåst av första varvet typ. Ja, det där var ju väldigt surt. Charles Leclerc har väldigt stor chans på VM nu, det här racet. Jag tror med att slänga på poäng typ så är han kommer han ha vunnit. Men Lewis Hamilton lyckades inte den här gången och nu har han droppat bak lite här. Gissar på att han sparar all sin kraft inför den huvudrakan där. För Lewis Hamilton är nog inte glad att George Russell tog första vinsten för Mercedes i år. Förra racet, så han vill väldigt gärna kunna fortsätta det där momentumet för Mercedes. Medan George Russell då P8. Han har ingen större chans att vinna det här racet. Men vi närmar oss nu första huvudrakan då. Med deras kommer snart Lewis Hamilton att kunna glida förbi oss. Kanske han är ganska långt på 7 tiondelar. Det kan bli jobbigt det här för han. Men han har ju väldigt, väldigt mycket mer fart i den bilen. Och han är ju redan rena kapaciteten en tiondel. Nu får han deras här också. Ska vi se här, vår lampa blinkar galet så vi har ju använt väldigt mycket RS. Men nu bromsar han här. Här fick han ingen större möjlighet, men nu då in på den här andra deras rakan som man kommer ha deras på. För man får det automatiskt från den första deras detectionen. Men fortfarande inte tillräckligt nära här för oss. Medan vi har lite drama längre ner i på griden. Men ja, så är det här slutet.
Och nu då, Lewis Hamilton mycket, mycket närmare här nu. 0,4 när han nu sätter igång DRS. Han kommer kunna flyga förbi, men vi kommer ju vara extremt svårt att köra. Man vet inte riktigt vad han ska köra, man väljer utsidan. Eller vi tvingar väl han lite till utsidan. Nu är vi faktiskt bakom han. Ska vi kunna dyka ner på han här nu? Det kommer bli ett aggressivt move på han. Han kommer behöva flytta på sig väldigt mycket. Carlos Sainz nu också precis bakom. Kommer Carlos Sainz kunna göra någonting här för att ta Lewis Hamilton då? De två får deras nu igen. Ska vi kunna defenda ännu mer från dem? Vi tvingar honom på utsidan, men han vet inte riktigt var han ska åka. Vi håller en väldigt bra linje där, men vi åker lite wide. Då han får en perfekt utgång i den där lilla kurvan där. Och ja, han lyckas inte köra om oss, men vi får se hur det här slutar. Och nu här då så närmar vi oss här då stadionet och vi tappar bilen lite där. Och det här kommer ju Lewis Hamilton världens chans att köra om han kommer ta alla chanser. Han kan ju sabba sig sista kurvan, vänk mot DRS här. Jag tror det blir Lewis Hamilton då vi trycker in han riktigt enkelt. Ingen plats lämnat här. Lewis Hamilton kommer få DRS, kommer han kunna göra någonting då? Carlos Sainz är precis bakom. Kanske de redan utan DRS nästan. Charles Leclerc också nu. Charles Leclerc kommer vara 3 wide på den här AI:n här bakom oss nu. Kommer vi, de båda allihopa flyger förbi oss. Vi kollar på helt fel gubbe och vi dyker ner på insidan på allihopa. Vi missar väldigt mycket av kurvan där. Väldigt mycket. Det blir som Seb och Verstappen där tror jag. Men vi fick ju inga penalties. Så att än så länge verkar det väldigt bra. Då vi har Charles Leclerc. Nej, Carlos Sainz med Charles Leclerc försöker på utsidan. Insidan menar jag. Jag lyckas inte riktigt. Jag var alltid Bottas med i matchen. Han var lite bak här, men nu har jag väl fått hållit upp alla tillräckligt mycket. Lewis Hamilton är i P5 nu. Han som slåddes för bra vinst här. Båda förändringarna skramlar väldigt mycket nu. Jag tror inte det garaget är extremt glada nu i Ferrari. De sitter nog och spänner sig som fan för så här mycket battling. Är ganska sjuk. Charles Leclerc 1,4 på grund av den battlingen nu till oss. De kommer ju såklart komma ikapp. Men nu Carlos Sainz kommer deras. Inget större försök där från han på sin teammate, på sin Ferrari teammate. Kommer de kunna nå deras innan deras sektionen? Eller ja, kommer de kunna få en sekund innan deras sektion? Men nej, vi åker in i depå nu, varv 7. Hur kommer det här sluta? Alla, jag tror allihopa utan Carlos Sainz åker in där. Jo men exakt, så att får se hur det blir efter det här depåsoppen. Okej, nu närmar vi oss här Carlos Sainz in i depå nu. Vi rör oss här. Vi har kunnat lyckas få deras på Nicholas Latifi under hela varvet, men han har ju fortfarande hållit upp oss lite. Men nu då kommer vi kunna köra flat out här. Carlos Sainz, vart är Carlos Sainz? Carlos Sainz är långt bakom, han börjar trycka på nu. Vi kommer ha en extremt bra ledning här. Vi kommer ha extremt stor chans på att kunna vinna det här racet. Vi har också tillgång till deras, vilket ger oss väldigt mycket mer fart. Och det kommer ge oss ännu mer fart, för att som sagt, man får deras på båda de här rakarna här. Bara på grund av Ender Protection Zone. Så att vi kommer kunna få ännu mer deras här nu. Kunna köra ännu mer full power. Kommer bli väldigt svårt fram. 2,7 sekunder. Detta kan bli en stabil och bra ledning för oss nu här i början. Av stint nummer 2. Kan vi försöka dra ut på det här så kan det bli extremt bra. Men vi får se. Nu ser vi här då. På början av varv 10. Vi är 4,3 sekunder till... vi har en sån ledning på båda föräldrarna och förarna. Men på när vi pratar om trollen här. Charles Leclerc flyger rakt förbi Carlos Sainz. Tappar lite där. Men Lando Norris och George Russell som har kört upp sig väldigt mycket här. Kommer Max Verstappen till och med. Max Verstappen, bra chans. Han har gjort extremt fint race än så länge här. Men väldigt mycket battle här. Gången on the back here. Och side by side, Lando Norris och George Russell. Ska han kunna göra någonting på Max Verstappen där framför? Vem kommer komma ut här då emellan Lando Norris och Russell? Side by side. Max kan ju försöka hjälpa någon genom att blocka ena personen här, men han körde ganska bra där, höll sig till linjen. George Russell håller P5 nu då. Vi har 1,3 sekunders ledning. Vi har... Ja. Men 5,2 sekunder, alltså det är... Ja, det känns som att de kommer ju såklart komma ikapp. Men frågan är hur mycket varv de kommer ha på sig att... Oj, där tappar vi bilen helt och hållet i exiten. Det där kan inte vara bra. Det där var nog definitivt några tiondelar där, som vi kan se här. 4,6, 4,5. Ja, vi tappar en halv sekund om inte mer till med på det där. Så att det var inte jättetrevligt. Men vi ska se här nu då hur det här fortsätter.
Golden Boy här och i den guldsvarta bilen leder race med 4,4 sekunder. Det är ingen riktigt dominant vinst, men eller det blir. Men det blir definitivt en fin vinst. Då, oj, vad händer där? Vad händer där? Vi har rykande motor från Golden Boys bil till och med. Det här har varit ett problem. Tre races på raken har det varit ett problem. Och han kommer parkera bilen. Nej, nej, nej. Vilken sur. Sur stil där alltså. Inte på det här sättet alltså. Det här sättet är inte en bra sätt att avsluta ett Grand Prix på. Då han hade ledning. Dominant ledning till och med. Om jag får säga det själv. Men. Så, ja. Det är jag. And with that, another year of Formula One draws to a close, and a new World Drivers' Champion is declared. Another entry added to that prestigious list of the sport's most incredible drivers. Not just victory today then, but the championship as well. What a spectacular season they've had. Congratulations to the whole team. Tell me, Ant, how do they manage to achieve this win? Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track. I think their ability to keep their cool, even during some of the more hectic parts of the race, meant they were able to capitalise on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to make their way to the top spot with ease. Ferrari are at it again. An excellent performance at today's Grand Prix, and they're certainly a team that know what they're doing out there. After an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant? Often my go-to would be a driver who's managed to pull off an especially impressive feat during the race. However, in this instance, I was more impressed by Max Verstappen's solid, clean driving throughout the event. So then, Ferrari have now moved out of sight and out of reach. It's another triumph for the Italian team as they claim the World Constructors' Championship. Meanwhile, good work from Aston Martin this weekend, who pushed themselves further up the order. I'm equal parts exhausted and elated with this weekend of Formula One, so be sure to join us for the next one. I don't know what to say, alltså det där är bara surt, alltså det är bara surt, men Charles Leclerc är nu då World Champion. Tre races innan tror jag det är nu, jag tror det är två races kvar, så tredje racet från sista racet, så har Charles Leclerc blivit World Champion för Ferrari. Ferrari då också tagit Constructors. Så att ja, det är ju väldigt bra där för dem. Men vi hade ju stor chans att vinna idag. Vi hade väldigt bra, vi hade kanske ingen bra pace på rakerna, men vi hade bra tur där med depåstoppen. Vi hade bra pace där på outvarvet. Vi hade definitivt kunnat race för vinst här idag. Men ja, så att jag kan ju säga så här. Ja, den här. Vi hade kunnat haft extra 25 poäng där. Men sådana sporten, sån väldigt hård sport vi kör i här, så att vi leder fortfarande med ganska mycket. Över 10 poäng. Så att ja. Vi får helt enkelt bita ihop, två races kvar. Ses nästa video.